Samla på någonting till nästa vecka. Ja. Jesper. Ja. Du har ju en sån härlig och rolig personlighet. Det är mer ett påstående än en fråga skulle jag vilja säga. Men okej, här kommer frågan. Har du funderat på att bli programledare kanske? Oh. Vore kul att se dig prova Pers roll. Jaha, ja. Nej, men kom upp. Han måste ju få prova, eller hur? Kan du få ställa dig här, sörru? Tur att jag tog kostymen idag. Du kan ta de här korten och så kan du läsa den här. Det är nästa fråga. Vi har ju pratat om det här med mina glasögon. Det är mina glasögon. Gör ett försök. Okej. Ser du något eller? Ja, jag ser lite. Mycket bra. Ja. Är det här min kamera här? Ja. Och då har vi fått in en fråga här till alla idolerna på samma gång faktiskt. Är ni beredda? Vilket tema fruktar ni mest ska komma på en fredagsfinal? Och varför, undrar Mattias Wolf. Renaida, vi börjar med dig. Ja, Disney. Ja, det känns sannolikt faktiskt. Greg? Ingen aning. Bra där. Ja. Oscar? Opera kanske? Det är väldigt svårjobbad. Alltså, du förstår jag kan hålla på hela kvällen om du vill, men jag lämnar tillbaka sen. Ja, men vi är så här duktigt. Jävla ämne alltså.